Från och med hösten 2018 så satsar Frankrike stort på körsång. Två timmar körsång i veckan, in i läroplanen. Det är säkert jättebra. Men det är också symptomatiskt tror jag, att man samtidigt plockar bort mobiltelefonerna ifrån skolan. Inte bara ifrån lektionerna, som det tydligen har varit lag på länge att det har varit förbjudet. Utan hela skolperioden så ska mobilen låsas in eller ja, den får inte finnas där i alla fall. Oklart hur det här ska genomföras men men så är det i alla fall. Och det här är ett tecken i tiden. Det är också ett tecken i tiden vilken eh, storm det blir här hemma nu. Hur många det är som hänger på det här och, och pekar på svenska politiker och säger varför fattar inte ni det här modiga beslutet? Och jag blir så jäkla bedrövad. För skolan och samhället hänger ihop. Vi kan inte frikoppla dem. Och i samhället idag så ser det ut så att, alltså svenskarna och internet säger jättetydligt, 98% av alla sexåringar är aktiva internetanvändare. De kommer alltså till skolan och har redan börjat använda tekniken. För lek och nöje och för lärande. Och har de inte börjat använda tekniken för lärande och sett möjligheterna med det, så är det ju skolans uppgift att visa det. Skolan ska ju, ska ju lära oss grunderna för ett livslångt lärande. <hör> Skolan ska ju anpassa och, och hjälpa eleverna att bli fungerande i vårt demokratiska samhälle. Och hur löser vi det genom att ta tekniken ifrån dem? Och, och Den mänskliga drivkraften har ju helt uppenbart visat att vi vill ha den här tekniken redan från tidig ålder. Och då måste vi ju se till att bygga på den drivkraften. Det är ett otroligt misslyckande om vi skulle ta tekniken ifrån kidsen. Och det handlar inte om att ersätta lärarna. Det handlar inte om att, att kasta ut ämneskunskaperna. Utan det handlar om att vi måste knäcka den här koden på hur vi ska få det här att funka tillsammans. För jag är den första att erkänna att det gör det inte alltid idag. Det gör det ofta. Vi har jättemånga duktiga lärare. Vi har pedagogiska modeller som skriver till lärande. Som visar hur det här funkar på riktigt. Vi har en lärare som Hamid Jassin här i Helsingborg som fick sin mångkulturella klass att resa sig från 58% godkänt i matte till 93% godkänt i matte på ett enda år genom att flippa klassrummet och ta tekniken som en möjlighet in i klassrummet. Det är ju det vi måste göra. Det är så vi tar vårt vuxenansvar och vårt samhällsansvar. Och så säger någon då, ja men undersökningar visar ju att så. och ja, visst vi kan hitta hur mycket undersökningar som helst jag tycker tyvärr att de ofta är undermåliga för att antingen så tittar de bara isolerat på problemet med tekniken och ser inte helheten. Vi kan ta ett exempel här. Det gjordes en forskning om melatoninnivåer och hur vi sov på nätterna när vi ligger och läser på våra skärmar. Det är Frida Rångtell som är forskaren i det här och hon slår fast i slutet på artikeln som heter, rubriken är Ljuset från skärmar försämrar sömnen och minnet. Slår SVT fast. Och på slutet i artikeln så säger hon då, redan innan forskningen färdig men en sak kan jag säga redan nu, även innan resultaten är klara. Är du rädd om din sömn och ditt minne, stäng av alla elektroniska skärmar flera timmar innan du ska lägga dig och alla skärmar bör vara absolut förbjudna i sovrummet, säger Frida Wångtell. Och så resultatet från studien väntas bli klart nästa år. Så kommer då resultatet från studien. Uppsala forskare. bok lika dålig som platta. Det handlade alltså inte om plattan och ljuset utan det handlade om det faktum att om man läser ända fram till man ska sova så, så sover man sämre. Så när man väl liksom plockade in den gamla hederliga boken i ekvationen så fick man en helt annan bild av vad det var som var problemet. Och så där tycker jag det är med väldigt mycket forskning. Och ett annat problem med forskningen det är att att man, det som ligger under, det man beforskar. Och det är ju klart att om du, om du fortsätter bedriva den pedagogiska utbildningen, om du fortsätter att, att ha exakt samma upplägg på ditt lärande i klassrummet och så kastar du in teknik då är det ju klart att du får problem. Du måste ju naturligtvis anpassa helheten. Och då tycker jag att skriva till lärande som Annika Gehle genlott och Åke Grönlund har arbetat med, där det finns två utmärkta studier, visar det här otroligt tydligt. då hade man tre stycken grupper som man arbetade med. Den första gruppen arbetade med den traditionella pedagogiken. Den andra gruppen, då kastade man in teknik bara och, och egentligen gjorde ingen förändring. Och i den tredje gruppen så såg man till att läraren och den pedagogiska modellen och tekniken arbetade tillsammans. Och Tittade man på de här resultaten så blev resultaten absolut sämst i den gruppen där du bara kastade in teknik och i princip lyfte undan läraren. I den gruppen där man fortsatte att göra som man alltid hade gjort så fick man ju de resultaten som man alltid hade fått. Medan i den gruppen, där man på allvar integrerade det här så såg man att elevernas läshastighet blev högre, eleverna skriver längre och mycket mer utvecklade texter redan i årskurs 1 genom att blanda in tekniken. Sen gjorde man en uppföljande studie på det här som var större där man gick in och tittade ännu djupare på det här och kunde då konstatera att spridningen mellan eleverna, alltså bäst och sämst, de blev mindre, lägre för att de sämre eleverna kom längre fram att eh, lägre presterande elever nådde bättre resultat. Man jämnade ut skillnaderna mellan pojkar och flickor i högre grad. Och den studien heter Closing the Gap och det är precis det tekniken kan göra när vi lyfter in den i klassrummet och använder den på rätt sätt. Så det här är, det här är liksom <går> Vi behöver verkligen, verkligen se till att få en debatt om det här som bygger på det faktum att skolan inte är en isolerad företeelse. Den är en integrerad del i samhället, den måste bygga på hur, hur, hur företeelserna i samhället ser ut. Så låt oss jobba tillsammans här nu på att få fram riktigt bra forskning men framförallt jobba på vår attityd. Som måste handla om att leta möjligheterna i tekniken. Det är vår förbannade skyldighet mot de som växer upp.